Lexi Hex. Mora Nasse. Karl. Okej, okay, men jag shotar väl. Vad är det? Sverige är någonting sneaky. Då får jag dra ett specialkort. Ja. Wheel of Fortune. In order, you may roll a die. The result is gained as mana and or life and or cards from the draw deck in any distribution. All participating warlocks then take 3 damage. But your father was a coward, so was ye. Father smell of elderberries. Det finns ett maxantal kort också man kan ha. Bara så du vet. Men det är efter din tur som de gäller så. 4. Wand of Vandalism. Tre månader. Man vet allt. Damn it. Card next. Your dice was a weak. Right then. Into this. And a dash of that. Nu rullar en tärning. Beroende på vad jag slår så händer någonting. Weak. Draw an adventure card. The warlock who is the next one to kill an opponent is rewarded by increasing their number of barrels by one and revealing 3 mana. Ja, är det Jonathan? Ser vi. Ja. Och det är Wasted Warlocks. Each warlock drinks all the remaining mana, then refills all their barrels. Oj, alla får dricka. Cheers. Cheerio, Miss Sophie. Skål. Skall. Ekologisk. Då är det lika bra att jag aktiverar det med en lilla sneaky stuff då. Det var building accident. Men eftersom ingen av er byggde någonting så... Mora Nasse. Jag vill duellera mot det. Oh. If you win the tank, 2 damage. Och if you lose, ja. En slags påse. Vi är en avlänning här. Ja. Rätt och sättet. Fair. Sten, sax, påse. Sten, sax, påse. Nej! Da! Värsta av det var bara en manus som det kostade. Det känns som det kommer fler smällar. There ain't no such thing, Ola. Eller, I mean, fucking... Hex, mex, Fools, I'm Lexi Hex, the strongest of mages! I respect your name, Hex, now that I know it. Jag spenderar en till mana och kastar... Sack! Ja, du tar antingen 2 skada eller så får jag välja ett random kort från min hand. Du kastar det 10 på mig. Ge bort korten. Ja, om det kommer... Va? Ge bort korten. Ta skadan. Och det är livsfarligt.
Någon kommer dö. Ja, så spelar jag thief. Once per act you may roll a die. On a one, destroy thief. Och på en femma och sexa, take an wand. That target warlock owns and pop it under your control. Ah, ah, ett vapen! Right. Jag måste rulla tärningen. Ingenting händer. Sen, nu tar jag 4 mana. Och då är en death ray på Lex 6 igen. Nej, det här går fel. Kommer inte kunna bli täckt. Ja. 6. 6 damage. Jag brewar igen. Jag behöver påfyllning. Nej. Surge of knowledge. Mind. Dra 3 kort, betalar vi 2 mana. Och sätter upp en beard of protection, även om jag inte har ett, men nu har jag ett. Bara en heart attack på Lex 6 igen. Valima. Kalima! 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 Mina krafter är högre än de andra. The cursed treasure. Immediately draw and play a random from the treasure deck. Oh there! Cross ring of memories. Spela monkey beast. Woho! På dig! Jag ger dig ett kort och jag får ditt vapen. Grattis. Tack, Mora Nasse. Tack du. Ja, nu måste jag ge tillbaka det här kortet till någon annan. Jag har fått ett kort för att ge han vapnet. Så nu är det han som har vapen. Jag slänger den på. Ja, den precis just mana lite om djup. Exploding bomb. Counter attack. Wait, what? Negate the effects of a defense card. Countering one of your attack cards. Ja, så du spenderar 2 mana som du dricker 3 till. Vi tror att jag är hjälplös, va? Ja, inte hjälplös. I alla fall, aktivera mitt meth lab! Oh, Breaking Bad all over again. Okej, okay, jag stänger bort det där då. Det här känns som ett jävla bra kort faktiskt. Och skaffa ett mercenary camp. Okej, okay, jag kastar en uppgraderad. Ja, heart attack! På... Hexy-hex! You can't touch this. Två mana för att spela Arcane Hangover. Oh. Mana från The Heavens tar vi bort också. Sen är det din tur. Sätt upp ett minion. En spy. Som gör att en gång per turn får jag kasta en tärning. Så om jag får en 4 eller 6, då får jag kolla på era kort. Nu slänger jag en tärning för att se om jag kan kolla på någon sån kort. Och det får jag inte om min spy förstörs. You filthy minions have nothing against me. Om min turn är över. Då slår jag en tärning för Kronos Ring of Memories. Jag får en 4, så jag får ta toppkortet från discard pilen. Och så kastar jag Being a Dick. Du måste ta 3 mana först. Ja. Yeah. Working on it. Jag får dra ett adventure card. Sacrificial ritual. Life bidding.
Oj. The winner draws a random weapon from the treasure deck and puts it in play. 3, 2, 1. Okej. Okay. Batman. Force legendary bear cap. Ja, jag är galen. Death ray igen på Lex Hex. Cirkel. Bra, 2 extra skada. Oj, damage. Jag får på. I will challenge you to a duel! Och jag använder en mana för det. Bara en. Ja, dubbel upp. Så om du förlorar, då kommer du dö. Nej, jo det gör jag. Win-win! Ja, helt värt det. Ja. Om du inte vinner så har Jontan så 3 extra skada. What? Det måste gå snabbt. Sten, sax, påse. Så du tar 7 damage. Aj då, vad fan har jag mest hoppen? Fucking equalizer! Fear me, fear the darkness. Inte riktigt. Kommer ni så. Jag ska lägga upp till kampen också. Lite extra. Delicate proving, strongling is impressive. Och jag bygger pipeline. Finish him! Nej, för 3. Through an upkeep, you may refill 1 mana. Ja, det är spelar bara en. Killing with fire. Mana. Så fick jag en death ray på han. En mana death ray. Så den kan ha en mana. Och jag zappar dig för 2 damage. Men om jag rollar 4 eller över, då är du död. Wait, what? Jag har min hammare som jag kan daska dig med samtidigt. Tors hammare. Nu är det. Nu gäller det. 4 är det över. 50-50, kom igen då. Thank you.